Välkomna till Almedalsveckan. Välkomna till Öresundshuset här i Visby. Vi som håller det här seminariet, vi kallas för Open Skåne. Och huvudmannen för Open Skåne är en stiftelse som heter Initiativ för starkare sammanhållning i Skåne, social sammanhållning i Skåne. Vi kallar seminariet för Skåne brinner. Någon kan undra, varför heter det inte Skåne i aska? Och det är ju därför att det finns en hel del positiva krafter. Men det finns också en del allvarliga bekymmer. Under det här seminariet kommer vi att adressera både problemen men också möjligheterna och det som faktiskt är på gång. Jag heter Aldo Iskra och jag leder verksamheten vid just Open Skåne. Vid min sida så har jag polismästare Ulf Sempert från Polisregion Syd. Jag har också Samir Charour, sekreterare vid Arabiska familjesällskapet i Helsingborg. Och senare så kommer också Nike Sandberg och Felix Onugvo, talespersoner för nätverket Afrosvenskar i Skåne. Och i det sista av de här tre blocken så kommer Joakim Wernberg, senioranalytiker med fokus på näringspolitisk analys vid Sydsvenska Industri- och Handelskammaren, att delta, liksom Fredrik Sjaretski från Judiska församlingen i Malmö. Välkomna! Ulf, hur ser du som polis på det nuvarande läget i Skåne avseende bostadsområden med social problematik? Vi har ju lärt oss på sistone det här begreppet särskilt utsatta områden. Vilka är de största hoten och de mest löftesrika möjligheterna? Så det här är ju en fråga som vi måste ta på allra, allra största allvar. Det är ett samhällsuppdrag som inte får lov att gå oss ur händerna. Det är ju framtidens miljö för våra ungdomar och för våra barn som står på spel. Och som jag ser, man måste se det som en gemensam utmaning för samhället. Ibland är det lite för stort fokus på att man löser allting med fler poliser. Jag tänker tillbaka lite grann på upploppen i Stockholm här förleden, där man pratade om att polisen hade misslyckats i det trygghetsskapande arbetet. Ja, såklart, vi ska ta vår del av ansvaret, men det är ett gemensamt ansvar för hela samhället. Och jag tycker naturligtvis att det är bra att vi får fler poliser för det uppdrag vi har. Men det är också viktigt att man fokuserar på att vi behöver fler lärare i skolorna, vi behöver fler fritidsassistenter, fältassistenter och mer aktiva föräldrar som är ute i samhället och rör sig på kvällstid när våra ungdomar är ute. Är det där, Ulf, du ser möjligheterna kring föräldrars engagemang, kanske civilsamhälle, eller hur skulle du lite mer precis beskriva möjligheterna? Ja, det är det som är viktigt för oss, att vi då engagerar många frivilliga organisationer, och där Open Skåne då ger oss inom Polisregion Syd möjlighet att i Skåne skapa mycket fler kontakter med olika både intresseorganisationer, olika religiösa samfund, olika etniska grupperingar. Tack så mycket, Ulf. Samir, man kan ju säga att du är en representant för civilsamhället, eller rättare sagt en del av civilsamhället. Precis, de religiösa gemenskaperna. Du är sekreterare vid Arabiska familjesällskapet i Helsingborg. Kortfattat, vad är det för någonting? Jo, det är en ideell förening och samtidigt utförande för religionsdialog i Helsingborg. Där vi är en stor grupp med olika, de representerar de olika församlingarna i Helsingborgs kommun, plus de olika studieförbunden, kommunen, polisen, och vi träffas en gång i månaden, ja, för att föra en dialog. Det talas om särskilt utsatta bostadsområden. Det talas ju också om islamofobi. Det talas om våldsbejakande extremism. Hur beskriver du dina församlingsmedlemmars behov av trygghet? Och finns det några särskilda orosmoln som du ser det? Alltså, läget har varit mycket bättre innan. Tyvärr så har enligt samordnaren för våldsbejakande extremism så har antalet ökat från 26 till 81% kommuner alltså. Och det
är ju oroande. Det är inte bara för muslimer. Det är oroande för hela samhället. Det är ett hot för alla alltså. Det är en ganska ny rapport från Säkerhetspolisen att antalet våldsbejakande extremister med anknytning till Daesh eller Islamiska staten ökar explosionsartat i Sverige. Hur ser du på den utvecklingen? Och du är då muslim med rötter och Mellanöstern, men du är också shia. Spelar det en särskild roll, säger jag? Jo, alltså vi är måltavla. Tyvärr. Men det är inte bara vi, utan det är hela svenska samhället som är måltavla också. Men det som oroar mig mest är att man får sympatisera med de där extremister utan att få konsekvenser. Och det är oroande. Alltså folk kan sympatisera från både yttersta vänster och yttersta höger utan att... Ja. Och då talar vi lagstiftning. Men om vi bryter ner frågan till regionalt och lokalt, vad gör du och din församling i vardagen för att mota oron och stärka framtidstron? Ja, att skapa dialog. Till och med dina värsta fiender får du göra det. För att annars kan du inte komma någon vart. Mm. I den dialogen, Ulf, så är Polisregion Syd engagerat. Varför och på vilket sätt? Ja, vi har ju som grundfilosofi att vi naturligtvis ska nyttja den styrka som finns i mångfalden i vårt samhälle. Där ökad kunskap ger förståelse och om varandra och motarbetar myter, fördomar och stereotyper. Och för oss är det viktigt med samarbetet, för det gör ju också att det stärker och återskapar det förtroende som vi har haft hos allmänheten för polisen. Som jag ser det så är vi ju den svenska polisen en av världens mest demokratiska poliskår. Och det är viktigt då för oss att vi vill uppfattas som det vi är. Vi är en polis för alla. Vi är allas polis. För att uppfattas på det sätt som du önskar? Ja, vi försöker ju då delvis genom Open Skåne men också på andra sätt knyta kontakter med företrädare som har stor påverkansmöjlighet. Och vi har mycket samarbete och samröre. Jag kan förenkla det. Vi ser det på det sättet att myndigheter, de har resurser men de saknar kunskap. Civilsamhället som vi representerar en del av, det är inte bara församlingar, det är idrottsföreningar, det är intresseorganisationer. De har ju en hel del kunskap men de saknar resurser. Så kan man skapa en länk mellan dessa två, mellan myndigheter och civilsamhället, då har man löst en hel del. Alltså. Open Skånes erfarenhet är ju sedan 2 år tillbaka kanske att polisledningen i Region Syd och muslimska ledare var ganska långt ifrån varandra. Tyvärr. Stor okunskap, ingen i polisledningen har besökt en moské, diskussioner om islamofobin inom poliskåren i muslimska kretsar. Om man tittar på just Almedalen och alla dessa dagar som har gått nu så har nästan varenda politiker pratat om klyftor. Och det är klyftor vi pratar om. Alltså. Mm. Men vi måste ju förebygga dessa klyftor. Men vad har då hänt hos er i Helsingborg och i Skåne? Därför att muslimska ledare och polisledningen för polisregion Syd inte bara träffas utan också bygger någonting. Kan ni beskriva det? Alltså, vi ser det från, om vi pratar skattepengar nu. Hur ska vi spara skattepengar? Vi sparar skattepengar. Vi bryter ner det till lokala tycker jag, Samir. Ja. Hur ser samarbetet ut? Ja. Vad gör ni för någonting? Vi träffas minst en gång i månaden. Och så kommer de på besök hos oss. Och vi kommer på besök hos dem. Och det är hela gruppen. Och då går vi igenom dess aktuella problem. Som kan vara till exempel... Oro. Alltså om ni känner till clownsituationen, folk sa att clowner i USA. Mina barn var väldigt rädda för clowner fast de inte fanns. Men om hotet finns eller inte. Men rädslan är ju äkta. Och där har vi ju liksom stor stöd av polisen. Hur beskriver du dem, samtalen Ulf? Alltså det är ju viktigt för oss, precis som du säger, att vi måste lära oss. Vi har i och för sig i Skåne en poliskår som har mycket influenser och mycket representation från många olika både kulturer och religioner och annat. Så att, men vi har fortfarande en bit på väg. Vi jobbar för att öka kunskapen om mångfald och vad de förutsättningarna det har då. Just för att också dels visa vilka vi är för de olika minoriteterna. Vad står vi för?
Det kommer människor till Sverige på flykt från länder där polisen står för något helt annat. Och det är viktigt att man känner att polisen här är en demokratisk polis som står till buds för alla i samhället. Muslimska ledare i Skåne och polisen lokalt och regionalt träffas återkommande. Då träffar du kommunpolischefen i Helsingborg. Ja. Ja. Men Ulf, du träffar i ett mer regionalt sammanhang. Jag jobbar ju över hela polisregion Syd som är Kalmar, Kronoberg, Blekinge och Skåne län. Där vi ju då via Open Skåne jobbar över hela ytan i Skåne. Så att det blir mera på ett strategiskt plan. Vad tycker du har hänt, eller hur skulle du vilja beskriva den utvecklingen? För att mig veterligen så har polisregionens ledning nu besökt moskéer. Det är inte okänt var moskén i Kristianstad ligger exempelvis, som man lär känna imamen och så. Är det några särskilda frågor, Ulf, som du tycker man kan adressera i de samtalen som är viktiga i polisarbetet? Alltså det är det vi möter oftast, det är ju det som jag beskriver med en otrygg känsla. Man är rädd, kanske ibland, för företeelser i samhället som inte är så farliga, men försöka hitta en bra dialog och hamna rätt där. Och sen är det också så att vi jobbar ju numera sen januari 2015 när vi gick in och blev en nationell myndighet med det vi kallar för medborgarlöften. Där vi då kommer närmare medborgarna genom att träffas och prata och hitta handlingsplaner för hur ska vi bemöta ett specifikt problem. Och där jobbar vi också då direkt mot vissa moskéer, vissa muslimska församlingar. Hur kan det se ut i en sån överenskommelse mellan en enskild muslimsk gemenskap och polismyndigheten? Ja, den består egentligen av tre delar. Ska vi säga, det är polisen, det är den grupp människor som vi jobbar tillsammans med och företrädare för respektive kommun. Och där tillsammans bestämmer vi, tittar vi på problembilden och ser vad är det vi måste arbeta med. Och så skapar vi ett gemensamt dokument där det inte blir någon form av önskelista att polisen ska göra allting, utan här är det faktiskt att alla är med och bidrar. Och vi väljer också in i de sammanhang där det är möjligt, även näringslivet och idrottsföreningar. Ett sånt dokument finns ju inte underskrivet, men den finns i en process, förstår jag. Hur uppfattar du önskemålen från den muslimska sidan, så att säga? Ja, vi har ju ett av våra medborgarlöften i Malmö, som där en av våra moskéer faktiskt är en del i medborgarlöftet redan. Men vi jobbar också med ett specifikt medborgarlöfte som riktar sig direkt mot någon församling. Hur diskuterar man detta bland muslimer som är? Ja, det jag kan tala i från gruppens namn, alltså gruppen för mångreligiös dialog, där vi träffas de olika församlingarna, polisen, kommunen, från brottsförebyggande rådet. Och vi brukar börja med att vi säger så att vi dricker alla samma vatten fast från olika muggar. Har man den grundprincipen så är vi alla lika. Och då tar vi upp problematiken. Och då börjar man med det största som oroar det mest. Och det är att oro för extremismen. Hur märker ni av extremismen? Ja, man kan se det på gatan. Förutom medien, man var så igår så någon att medien är verklighet och verklighet är en halv verklighet. Hur kommer det till uttryck i Helsingborg? Oron. Fast hoten inte är verkliga, men rädslan är verklig. Och då pratar jag inte som muslim, utan som en svensk medborgare. Mm. Jag pratar i mina barns namn också. Ja. Ulf, i det här arbetet som du driver så både med hjärta och kraft, överenskommelse och dialog för dokument som blir verktyg i arbetet. Dels det, men vilka är de, som du ser det, de nödvändigaste stegen för tryggare Skåne? Ja, det är ju alltså att vi verkligen får den här ökade förtroendekänslan. För det är ju som jag säger, det handlar inte så mycket om den faktiska verkligheten, det handlar ju om den upplevda känslan. Och den har vi jättestor respekt för. Så att det är ju trygghetsfrågorna i ett vidare perspektiv som är det som beskrivs som det stora bekymret. Och där försöker vi då skapa dels med vår närvaro
Och inte bara vid besök i moskéerna, för det gör vi vid ett antal tillfällen, men också närvaro i generellt sett i samhället, närmare medborgarna. Mm. Ett sätt att skapa trygghet, mm. att känna att man har förtroende för den svenska polisen. Mm. Vi har ju nyligen skjutningar i Malmö, och vi har bekymmer, naturligtvis bekymmer, problem och möjligheter som finns på andra håll i Sverige, men vi tar Skåne och Malmö som ett exempel här. Seminariet heter Skåne brinner. Ja, bilar har brunnit, kommer att brinna, allvarligt i sig för den drabbade familjen. Förlåt, när du säger... Men det är ett förtroende som kan brinna upp, och det är det som är det allvarliga. Förtroendet för institutioner, att man inte klarar av grundläggande frågor som har att göra med mänskliga rättigheter och så. Men det här med skjutningar, bilbränder och annat, på vilket sätt kan muslimska gemenskaper hjälpa till där? Dialog, dialog och åter dialog. Med vem? Med de berörda. Polisen, tjänstemän, politiker. Och systemet i Sverige är byggt av att det är politiskt styrt. Mm. Politiker måste inse. Vi har sedan vi bildades strävat efter dialog, dialog, dialog. Ja. Men tack vare Open Skåne så har vi blivit avdammade nu. Och folk börjar inse att dialog måste ju börja någonstans. Samir, du och Anna har varit med på hela resan sedan 2 år, återkommande mötena och så. Vad är dina tankar om det framtida samarbetet med polisen? Det är nästan avgörande. Det kan jag säga. Vilket håll ska det gå? Hur ska det se ut, tänker du dig? Träffar. Och inte bara, vi måste bygga fasta broar, inte mobila broar. Och det är inte bara mot polisen, mm. utan mot de andra i staden också. Vad vill du säga? Samma fråga, Ulf. Alltså, vi vill ju prata om ett vi. Och inte dom och vi, utan att vi har ett gemensamt vi. Och kan vi få det och få ett ökat förtroende, då får vi också möjligheter att vi i de tillfällen då det händer någonting också få människor som är beredda att prata med polisen. Idag har vi ju alldeles för många som säger nej, jag vågar inte vittna, jag vågar inte berätta. Den situationen är det vi ska komma bort ifrån genom ett ökat förtroende för polisen även i minoritets- eller utsatta områden. Det är för mycket fokus på just våldsbejagat extremism, men man har glömt fredsbevarande krafter. Tack så mycket, Samir. Och tack, Ulf. Vi har först, det finns en hemsida som heter apenskane.se, och där är då hyfsat dokumenterat olika initiativ och projekt. Och ett av de spåren som Open Skåne har jobbat med under relativt lång tid, 2,5 år, handlar just om att bygga broar, väcka tillit, socialt kapital som det kallas, inte minst mellan muslimska ledare och polismyndigheten. För det är just i tilliten som saker och ting händer och kan förändra saker och ting till det bättre. Viktigt för att kunna få en starkare social sammanhållning är ju naturligtvis att man har parter att tala med. Grundidén för Open Skåne är att föra samman formella ledare, det kan vara politiker, det kan vara myndighetspersoner, och informella ledare som de kan vara exempelvis en person som Samir Shahroor eller en imam. Det är inte jättevanligt att man träffas. Träffas man så har någonting otrevligt hänt, men för att bygga tillit så kanske man också behöver träffas i andra tillfällen där man har någonting positivt att tala om. Open Skåne har bidragit till att stärka viljan till organisering. Det kan handla om Malmö muslimska nätverk som behövde 17 år på sig att få till det, och det kan man tycka mycket om, men det säger någonting om svårigheterna, för här är en bredd av traditioner, kulturer, tolkningar. Så bara det att man kan enas kring en gemensam röst innebär också att man också får öron som samhället kan vända sig till, och en dialog kan uppstå. Judiska gemenskaper i Skåne, det är ett annat nätverk. Men här hos mig nu så har jag talespersoner, Nicke Sandberg och Felix Onugvo, för nätverket Afrosvenskar i Skåne. Välkomna. Tack. Tack.
Att leva som afrosvensk, finns det några särskilda erfarenheter i det? Och vad jag tänker på, det är då frågan om hudfärg. Spelar det roll i vardagen i Skåne? Felix? Ja, det är ganska stort och svår fråga att svara på. Men jag ska inleda med att säga att afrosvenskar är, vi är inte en grupp utan individer från mängd olika länder med olika kulturer, olika språk. Så att vara afrosvensk i Sverige kan betyda olika saker. För vissa det kan betyda att man får inte komma in i vissa puber eller restauranger eller diskotek. För vissa är att inte bli kallad till intervju även när man är kvalificerad för jobbet. Har du några berättelser om det personligen? Jo, det har jag. Jag är statsvetare och konflikthanteringsspecialist. Har magister i Sverige och sen har jag också en magister i USR. Jobbade i många år i USR med en organisation faktiskt som en av de största konflikthanteringsorganisationer i världen i många år och hade ansvar för 22 länder. Efter många år när jag återvänt till Sverige med min fru då skrev kanske mer än 200 ansökningar. Fick aldrig något jobb. Inte ens blev kallad till någon intervju. Till sist så började jag med att köra färdtjänst. Jag har varit på möten eller panelintervju eller paneldebatt med stora politiker i USA. Vissa som till sist blev presidentkandidater i USA. Men i Sverige så satt jag där och körde färdtjänst. Då tänkte jag att det är någonting här som inte är pragmatiskt. Att Sverige har satsat så mycket pengar på mig. Lånat mer än 500 000 för att plugga. Ändå sitter jag i färdtjänst. Mm. Så det är inte bara jag som förlorar. Det är staten, det är Sverige som förlorar. Mm. Tack Felix. Marginalisering på arbetsmarknaden. En ingång. Och där kom ju en rapport från Mångkulturellt centrum i Botkyrka 2014 där man tar upp temat marginalisering på arbetsmarknaden. Afrofobirapporten kallas den. Vad är dina tankar och erfarenheter om det här, Nika? Jag tycker att Felix exempel är ett väldigt levande exempel på det som rapporten visar. Och jag hade en intervju med en HR-chef för ett ganska stort företag för ett antal år sedan om icke-diskriminerande rekrytering. Och då berörde vi den här frågan och då fick jag svaret att nej, men vi ser inte färre och att vi rekryterar enbart utefter kompetens. Och därför är det inte värt att vi har inget behov av att fokusera kring vår rekryteringsprocess. Och sen när jag bad henne reflektera kring hur personalstyrkan såg ut så var den ju otroligt homogen och det fanns inga minoritetsgrupper representerade alls. Och det är det som är så himla värt att tänka på, att illvilja eller inte, medvetet eller inte, så är det ju ett faktum att afrosvenskar tillsammans med andra minoritetsgrupper sållas bort. Och därför är det ju viktigt att ha detta i beaktningen. Och afrofobirapporten är ju ett väldigt solklart exempel på det. Mm. Det är mycket dramatik i den rapporten. Mm. 3 år sedan, inte jättelång tid naturligtvis, är du med den utveckling vi har på många olika sätt. Det är inte så att den är inaktuell eller meningslös att diskutera. Men det är en särskild dramatik när det handlar om kränkningar och hatbrott i den här rapporten. Under perioden 2008 till 2014 minskade generellt sett de främlingsfientliga hatbrotten med 6%. Samtidigt som de afrofobiska hatbrotten ökade med 24%. Och en hög andel av våldsbrotten, och då talar vi naturligtvis om fysiskt våld, ägde rum på allmän plats, på skolor och arbetsplatser. Upplevelsen av trygghet eller otrygghet, hur upplevs den
och diskuteras bland afrosvenskar? Wow, yeah. För många så är det så att de känner sig lurat och förnedrad när anmälningar görs om brott och ingenting händer. Och vad som händer är att tilliten som man har för statliga myndigheter, polisen, domstolen, är väldigt minimalt. Och vad som händer är att man börjar bygga ett egen samhälle in i Malmö, där man inte har kontakt med polisen, man ringer aldrig polisen, man har inte bra kontakt med skolan. Sjukvården ska man aldrig dit, därför att vissa tror att man kan inte få någonting från sjukvården heller. Så tilliten för staten är väldigt minimalt. Mm. Det som jag tycker också, som jag reflekterar kring rapporten, det är just platserna där det fysiska våldet existerar. Mm. Tänker man på hatbrott så tänker man ju ofta en mörk gränd där det var en extremist som var gärningsman. Men till och med på självklara platser som att gå till sitt arbete, gå till skolan, att behöva vara otrygg där. Vi hörde i partiledartalet igår att prata om no-go-zones som också diskuteras kraftigt. Men att känna otrygghet i så självklara och så offentliga platser, där är ju afrosvenskar utsatta. Mm. Och det är såklart viktigt att diskrimineringsfrågor och hatbrottsfrågor tas upp och diskuteras. Men finns det aspekter vi glömmer bort när det handlar om afrosvenskar? Och då tänker jag på aspekter som har att göra med ledarskap, påverkan på samhällsutvecklingen, resurser i näringsliv, akademi, vad det nu kan vara för någonting. Mm. Jag tycker det är jätteviktigt just själva retoriken kring afrosvenskar som en grupp, att det är överrepresenterat när det gäller hatbrott och diskriminering, och därför ofta benämns som offer. Men afrosvenskar är inte offer i sig, utan precis som alla andra människor, alla andra individer, så är det kompetenta, uppfinningsrika, vanliga människor som är värda att besedda som individer. Och att man inte ska få klapp på huvudet, och att det ska ses som en välgörenhet att inkludera, att välkomna in på arbetsmarknaden, bostadsmarknaden och andra platser. Det här att inte bara associeras till diskriminering och hatbrott, är det någonting som ert nätverk funderar på och vill arbeta med? Ja, det är just precis det som vi håller på med. Försöker att bygga, att vi vill gärna delta i den politiska eller ekonomiska diskussionen i Sverige. Vi har mycket att bidra med. Vi har ekonomer, vi har läkare, vi har statsvetare och massa andra som vi gärna kommer in i diskussionen. Mm. Just nu så finns vi inte på kartan. Nej, nej. Och vi gärna kommer in i kartan, försöker att påverka politiken som gäller inte bara oss, men utan hela samhället. Ja. Att etablera ett nätverk tar ju sin tid om man vill ha bred representation, och att vara afrosvensk eller ha ett ursprung söder om Sahara, det är ingen enhetlig grupp man möter där. Och geografiskt naturligtvis så bor folk på olika delar och har olika traditioner, olika behov, olika värderingar. Det har också tagit sin tid. Vill du berätta någonting kort om processen, och sen du, Nike, vad du ser som de närmaste stegen i nätverkets arbete? Hur har processen varit? Ja, tack för Open Skåne. När vi 2 år sedan började vi diskutera hur viktigt det är att skapa en samlingsplats. Open Skåne har varit med och bidrag, inte bara med resurser och pengar och lokal, men också har öppnat dörrar. För oss afrosvenskar, vi är inte vana vid öppna dörrar. Men nu verkar som dörrarna har börjat öppna, vilka vi är tacksamma för. Vi behöver mer av det. Just nu vad vi vill är att skapa plats där afrosvenskar kan
träffas, samtala med varandra, ha dialog. Inte bara inom oss, men också hela samhället. Jag tycker också att det är en fantastisk plattform just för representation. En samlingsplats där afrosvenskar kan träffas och visa sig. Yeah. Att inte bli främlingar för samhället, utan kunna vara med och delta i alla nivåer av samhället. Det ser jag fram emot jättemycket. Tack Felix. Tack Nike. Får be Nike stanna kvar. Och föra samman formella och informella ledare. Open Skåne är inte någon gräsrotsrörelse, det är inget fel på dem. Men vi behöver komma upp i beslutshierarkierna. Och det är ju de dörrarna som Felix syftar till när han talar om att öppna dörrar. Var finns beslutsfattarna? Vilka är de? Det första offentliga som Öppen Skåne gjorde 2014, det var att invitera muslimska gemenskaper att i Börshuset i Malmö under en konferens svara på frågan: vad vill de muslimska gemenskaperna med Skånes framtid? Så de själv diskutera, men också med några gäster utifrån. Muslimska gemenskaper som vi tänker oss, och som också är fallet många gånger, är ju inte i Börshuset eller landshövdingens residens eller stadshuset i Helsingborg eller någonstans. De är ju liksom många gånger i en källare där det är rätt kallt, kan jag tala om. Och det här att växla platser, att komma in, att känna sig som en del av beslutsfattarnas universum, att det inte varit vi och dem utan någonting mer tillsammans, det är väldigt, väldigt viktigt. I den diskussionen så handlar det också om att bygga broar, olika sektorer träffas. I Open Skånes styrelse finns det ju akademi, det finns myndigheter, det finns politik, näringsliv och religiösa gemenskaper. Och det är det sista där som gör att vår verksamhet är unik både i Sverige och internationellt. Inflytande. Och det är klart att näringsliv spelar en väldigt stor roll i detta. Och därför har vi bjudit hit Joakim Wernberg, som är senior analytiker på Sydsvenska Industri- och Handelskammaren, med just specialiteten näringspolitisk analys. Hej Joakim. Hej. I ditt arbete så, också om du uppehåller dig vid näringspolitisk analys, så rör du vid frågor som rör mångfald, social sammanhållning, ekonomisk utveckling, urbana miljöer. Tidigare så fick jag höra Ulf berätta nulägets beskrivning utifrån en polisiär beskrivning. Men i ditt arbete, hur ser du på det här med inkludering och social sammanhållning, eller bristen på detsamma, som du vill lyfta fram som särskilt intressant? Det mycket enkla svaret är ju att ju fler som är med på arbetsmarknaden, i näringslivet, startar företag, hittar på saker, bygger innovationer och skapar tillväxt, desto bättre blir det. Så ur ett väldigt övergripande näringslivsperspektiv så är det ju väldigt, väldigt enkelt egentligen. Vi behöver bättre system för att få fler att vara med. Så. De största utmaningarna, hur beskriver du dem? Jag tror man kan ta det på tre nivåer. Först så skulle man kunna titta på regionen Skåne. Och så kan man konstatera, och det är en gammal sån favoritfråga. Vi har alltså 33 kommuner i Skåne. Det betyder att 33 kommuner behöver komma överens om man ska göra någonting ihop. Men om vi tittar på hur folk beter sig i näringslivet, alltså vem startar ett företag, var ligger arbetsplatsen, hur pendlar man, var genereras lönesummorna som skapar skatteintäkterna i en kommun, då sitter vi redan ihop. Och där har vi kanske ett problem med att de administrativa gränserna gör att vi blir sämre på att samarbeta administrativt, politiskt, institutionellt i många fall, än vad vi redan är om vi tittar på arbetsmarknad och företagande. Sen är det klart att vi behöver bättre pendling och bättre färdmedel. Vi är ju en
polycentrisk region, om man jämför med Stockholm till exempel, att vi har flera städer som behöver knytas ihop bättre så att nätverk kan kompensera för närhet. Och det är förstås en utmaning, men jag tror att det finns mer än så i det. Tittar man på staden Malmö så är ju ett betydligt större problem att om man går runt här på Almedalsveckan så beror det lite på om Malmö behandlas. Så beror det väldigt mycket på vem som pratar, vilken historia man får höra, för det finns två. Och antingen så är Malmö varvstaden som blev en innovationsstad och allt är fantastiskt och här uppfinns morgondagen, rakt upp och ner. Eller så är Malmö staden där vi skjuter på varandra på vägen till jobbet och alla har skottsäker väst och ingen är säker. Sanningen ligger rimligtvis, jag bor i Malmö, jag har inte skottsäker väst. Sanningen ligger någonstans däremellan. Och det är ett problem att vi har den här separationen. För när man tittar på de här två berättelserna så ser man ganska snart, och det här tror jag är ett riktigt stort problem. Den positiva berättelsen om Malmö handlar ofta om nice to have. Det är jättebra att vi har de sakerna. Men de sakerna kan aldrig kompensera för att en del av de dåliga grejerna är need to have i en bra stad. Det handlar om att knyta ihop och känna att folk är en del av staden. Det handlar, mycket av det kokar egentligen ner till social rörlighet. Ni är flera som har nämnt socialt kapital i olika former. Och då kan man prata om socialt kapital inom grupper. Det kan vara bra eller dåligt. Det kan vara någonting som håller en kvar i en grupp som säger att du ska inte ut och delta i samhället. Eller så kan det vara positivt i att man blir inkluderad i en ny grupp. Det finns socialt kapital mellan grupper som är väldigt viktigt för att sprida idéer, för att få nys om det där jobbet som man inte visste fanns. För om jag frågar mina tre bästa vänner som har exakt samma vänner som mig, finns det något jobb här till mig? Då vet ju de och jag ungefär samma saker. Men om jag däremot frågar Ulf, som jag inte har träffat förut, känner du till något bra jobb? Jajamän. Så kanske han vet, ja men se där, då kan vi prata efteråt. Då kanske han vet något som jag inte vet. Och då kan jag få en större del av staden till godo. Mm. Och sen är det ju jätteviktigt med det sociala kapitalet som byggs när civilsamhället får träffa poliser för att människor träffar människor. För det bygger ju tilliten till institutionen polisen på lång sikt. Men om jag får koka ner det till en, eller kanske lyfta upp det, beror på hur man ser det, till mer filosofisk nivå, så tror jag att vi pratar mångfald och vi cirkulerar runt mångfaldsfrågan med Open Skåne. Jag tror vi ska skilja på två sorters mångfald. Det ena är den vi bygger. Och den är klumpig. Den handlar ofta om att jag säger att du ser inte ut som mig, alltså så är det mångfald mellan oss. Men jag har ingen aning om vem du är. Jag vet inte vad du har pluggat. Jag vet inte vad du har för livserfarenheter. Jag kan gissa att det finns mångfald mellan oss därför att det finns mångfald mellan alla oss här inne. Men så fort vi försöker bygga mångfald utifrån och säga att ja, men vi ser olika ut, alltså så är vi inte lika. Då cementerar vi gränser, vi bygger system som gör det svårare att bygga det här sociala kapitalet. Tittar man på forskningen så säger forskare som tittar på mångfald, de kokar ner bortom allting som är att vi bara tittar på varandra och säger att en grupp, nu ska vi säga, jag tittade på en studie senast igår, en liten grupp av smarta, det vill säga utbildade människor inom ett visst område som ska lösa ett svårt problem, gruppen är större än vi som står på scenen, men inte mycket större än så, kommer alltid prestera bättre än enskilda experter. Och då kan det vara de bästa experterna i världen, ja. Men en sån här mellangrupp kommer överlag alltid att prestera bättre. Ja. Det är det här gamla wisdom of crowds-tänket. Ja. Men då pratar vi mångfald utanför de här kantiga. De här två bilderna, det är liksom att det är jättebra och problembilden. Hur känner du angelägenhetsgraden är hos beslutsfattare? Jag tänker på två saker. Den är ju en rapport från OECD som Region Skåne beställde och som publicerades, jag tror, 2012. Det sägs en hel del där, men det sägs ju också fantastiska möjligheter, men historiskt låg sysselsättningsgrad, svagt entreprenörskap och det man kallar för integrationsproblematik. Häromdagen läste jag en intervjuserie i Sydsvenskan. Problematiken kan säkert gälla på andra håll. Fem ekonomer, akademiska positioner alla. Det största problemet är den falska självbilden som är för positiv. Och då kommer jag att tänka på, som då har varit med och knäckt idén om Skåne brinner liksom, och svartmålar inte för mycket och sånt där. Va? Ja, men kanske är det så. Varför kallar vi inte seminariet för Skåne i aska?
Nu är det ju inte ett Skåneaska, och det kanske heller inte är den branden som är det mest dramatiska, men någonting håller ju på att hända när det handlar om förtroendet för institutioner. Och jag vet att du är intresserad för de här nätverken, möjligheten till kontakter, men också bristen på densamma. En kommentar där gärna, Joakim. Hur känner du att angelägenhetsgraden? Kan du svara på den frågan hos beslutsfattare? För att det är ett identifikationsproblem som vi stöter på hela tiden. Att man i styrelserummen läser problematiken, har en synpunkt på den, men man känner inte att den aska som man själv kan bli en del av, man är inte där. Jag tycker att ett seminarium som heter Skåne i aska hade varit jättetråkigt, för det antyder att vi ska prata om att vi är aska och varför vi är aska. Ja. Och det blickar ju inte särskilt mycket framåt, så då skulle vi väl ha kallat det Fågelfenix då istället. Ja. Hur reser vi oss ur askan? På regionnivå så tror jag att problemet, jag kan inte svara för hur beslutsfattare känner kring det här. Jag tror att beslutsfattare faktiskt tar det här på allvar. Men kanske så är vi lite rädda för att låta det här vara en öppen fråga. Så vi känner att oavsett vilken aktör det är, så skriver vi inte en debattartikel eller startar en utredning eller samlar en grupp förrän vi tycker att vi har svaret på frågan. Och då tror jag inte vi hittar svaret på frågan, utan vi behöver en ganska öppen hållning till det här. På regionnivå så hamnar vi i situationen att, återigen, 33 kommuner, alla vill vinna sitt kommunala val i nästa år då. Och då fokuserar man ju på de som röstar i den kommunen. Och du röstar i kommunen när du bor, vilket betyder att du röstar angående en plats. Om du jobbar i en annan kommun så röstar du angående en plats som du spenderar i bästa fall kanske hälften av din livstid på. Här får vi ett problem därför att incitamenten för beslutsfattarna går isär. Vi borde lösa de här problemen ihop i regionen. Om man kokar ner det på stadsnivå så har vi en väldans massa människor som vill prata om automatisering och att jobb ska försvinna. Det tror jag för övrigt är en felformulering det också. Men egentligen så är det ju samma utmaning. Det är därför det borde vara en öppen fråga. Vi borde fråga oss inte hur ska integrationen funka, eller varför pratar inte de här med varandra, eller vad händer på arbetsmarknaden, eller kommer roboten ta ett jobb vart och ett för sig. Utan vi borde fråga oss vad krävs av framtidens arbetsmarknad. Tack, Joakim. Socialt kapital, tillit, förtroende, stärkt framtidstro. Det innebär ju en strävan efter att man känner att ens plats i samhället och i stan där man finns som naturlig och trygg. Men också vikten av att bygga broar, kontakter mellan olika nätverk. Och sen ungefär 1,5 år jobbar jag på en skola med något som kallas för judiskt muslimskt partnerskap. Och det är då en teologisk grund. För ofta har det varit så att sekulära judiska representanter träffar praktiserande muslimska representanter. Och det blir i sig en ganska olik position och diskussion. I judiskt muslimskt partnerskap så är teologin grunden. För juden, för muslimen. Man träffas återkommande 5-6 gånger om året. Man firar varandras högtider. Man läser någonting om den andres och om sin egen. Och för att skala upp det här, för det här har varit under radarn känsligt, men nu börjar det bli stadga och trygghet och nu ska det skalas upp. Och Öppen Skåne har fått dryga miljonen ifrån myndigheten ungdoms- och civilsamhällesfrågor för att skala upp judiskt muslimskt partnerskap. Fredrik Sieradzki, du är kommunikationsansvarig chef på judiska församlingen i Malmö. Välkommen. Tack. Hur skulle du beskriva det att vara jude och leva som jude i Malmö? Mm. Judiska församlingen har funnits i Malmö sedan 1871 och det fanns judar där långt tidigare. Så judarna i Malmö är en integrerad grupp i Malmö. Många av oss kom hit, apropå det du sa innan, utan en tråd på kroppen nästan, väldigt fattiga, men fick en chans att börja arbeta och bygga ett liv, inklusive mina föräldrar. Och man kan väl säga, jag kan utgå från mig själv då, om man ska gå i det mikro, så kan jag säga att jag har aldrig känt mig på något sätt otrygg som jude, eller jag är svensk och jude.
Och det kan jag säga om de flesta judar innan. Med undantag för hur det var på 30-talet, men då levde inte jag. Men det är först nu, de senaste 20 åren, som man kan säga att många judar känner sig otrygga på ett sätt som vi inte har sett tidigare. I sin egen stad, den stad som de är födda i, där deras föräldrar kanske är födda eller farföräldrar och så vidare. De känner sig otrygga därför att de är judar. Och det är något som vi har känt under en tid. Och vi har pratat om det också. Så jag kan bara prata om Malmö just nu, men jag tror att den här otryggheten, den finns också hos judar i andra städer i Sverige. Mm. Men i Malmö är det kanske lite mer... Internationellt i Europa och USA beskrivs Skåne och särskilt Malmö som oroshärdar. Och Malmö som hemvist åt djupt rotad och särskilt aggressiv antisemitism. Vad är din bild? Alltså, bilden kan man säga, om man ser det rätt upp och ner, så stämmer att det finns den här antisemitismen och det är bra att man skriver om den. Det som har gjort att det har blivit extra mycket uppmärksamhet, det är kanske just för den här bilden av Sverige och Malmö som en kan man säga, mänskliga rättigheter. Sverige har varit ett land som har upplevts som tryggt och så vidare, och så kommer det här upp med antisemitism i Sverige och i Malmö. Och det blir ju intressant för journalister att skriva om. Det är ju en sanning, så att säga, mediasanning, men det betyder inte att det inte är sant. Det är så. Och kan man säga, den antisemitismen vi har sett i Malmö, den skiljer sig kanske inte på det sättet från Paris eller vad vi har sett i andra städer, va, när man har angripit judar. Där vi har sett att en annan grupp, en väldigt stor grupp, har kommit hit, och delar av den gruppen har bär med sig ett hat mot judar. Inte alla, men tillräckligt många för att vi ska känna av det. Och det här har varit det här problemet som vi har pratat om, och det har varit väldigt viktigt för oss att påpeka att detta är något vi måste tackla. Vi måste få hjälp med. Mm. Vilka tänker du är åtgärderna för att öka tryggheten och stärka framtidstron hos judar i Sverige? Ja, alltså, den 27 januari kommer politiker till Förintelsens minnesdag och talar i Malmö synagoga. De flesta politiker säger väldigt kloka saker och om hur vi inte får acceptera antisemitismen. Och sen känner vi att ja, det var bra, men det är 364 dagar resten av året. Där har vi ibland känt att det har varit lite tomt, även om man har gjort en del saker. Vi känner till exempel det som är positivt, att Malmö stad har sedan ett och ett halvt år tillbaka inlett ett bra samarbete med oss. Och det är bra. Men vi hade gärna velat att fler politiker och fler beslutsfattare hade verkligen tagit tag i den här frågan. För det berör inte bara antisemitism. Det berör allt som har med hela attityden gentemot minoriteter. Men nu känner vi av antisemitism, och därför är det viktigt för oss. Jag är glad att Levande historia har fått pengar för att informationskampanj. Vi själv har initierat en informationskampanj eller en utbildningsprogram för lärare i Malmö som heter Minnenas arv. Det har varit väldigt framgångsrikt, men nu är pengarna slut. Mm. Vi behöver det här. Lärarna upplever att de kan börja undervisa en förintelse om antisemitism och rasism. Kan det judisk-muslimska partnerskapet, det projektet som jag vet du är engagerad i, vilken roll kan det spela? Det kan spela en viktig roll. Och det här är inte, det är bra att du säger, det är inte bara teologi. Det handlar om konkreta dialoger där man pratar om jobbiga saker. Om attityder gentemot judar och hur man ska se på att vi kan leva tillsammans i Malmö. Och att man börjar med ungdomar, med barn. Det är några nyckelpersoner i det partnerskapet. Vilka är de? Vi har flera stycken. Men de tre som jobbar med det är ju då Moshe David Cohen, vår nya rabbin, som halva sin tid ska dedikera åt det här partnerskapet. Och sen har vi Salahuddin Barakat som är imam, som är representant för det här muslimska nätverket som du pratade om i Malmö. Mm. Sedan tidigare så har även Rebecca Lilian varit med och jobbat, som också är rabbin och som var för Open Skåne. Mm. Och sen är det många fler givetvis. Mm. Tack så mycket, Fredrik. Nike, vi berörde det här tidigare med mångfalden inom det vi lite slarvigt kallar för afrosvenska gruppen. Kan du säga något om det? Ja, jag håller helt med Felix i sin beskrivning. Det finns 54 länder i Afrika, 2000 språk. Utöver det så finns det länder som inte tillhör kontinenten men som tillhör diasporan. Så att kalla detta för en homogen grupp är
väldigt orimligt. Men faktum är att oavsett så betraktar samhället ofta gruppen som homogen. Och därför blir upplevelserna av utsatthet ofta homogena. Och det är det vi försöker ta avstamp i, att även om vi är en så heterogen grupp så har vi ofta upplevt samma sorters kränkningar, diskriminering, olika former av utsatthet. Och det är det vi vill jobba med. Mm. Vi har nämnt diskrimineringsbegreppet, hatbrott, men jämställdhetsfrågan är ju också något som lever för både inom och utanför naturligtvis de afrosvenska gemenskaperna. Finns det några särskilda frågor där som du vill ta upp? Intersektionalitet är en otroligt viktig fråga. Jag är inte bara afrosvensk, jag är också kvinna och jag har också tusentals andra identiteter. Att bli reducerad till en enda kategori går inte. Och just hur afrosvenska och afrosvenska kvinnor exempelvis blir upplevda är ofta stereotypt. Jag känner rent privat att hör jag kränkningar eller blir utsatt för rasistiska tillmälen så står man ständigt inför valet och kvalet. Ska jag reagera och agera med risken att bli reducerad till stereotypen angry black woman, eller ska man vara tyst och låta det gå förbi sätt? Så det är det här som är det problematiska, att bli reducerad till en så liten kategori som vittnar så lite om hur en individ är i helhet. Vad har du för tankar om nätverket här för Svenska Skåne? Kan det användas som ett redskap i? Det tänker jag absolut. Jag känner att det är en fantastisk möjlighet att kunna representera en så heterogen grupp. Att visa att det inte är en grupp som är en belastning för samhället, utan det är en grupp som försöker vara med på samma villkor som alla andra. Och som är en lika stor tillgång till samhället som alla andra som bor i Sverige. Tack Nike. Ulf, tidigare i år så skrev Polisregion Syd och Romsk informations- och kunskapscenter under en gemensam handlingsplan för arbete med nationella minoriteten romer. Och dokumentet är ett viktigt verktyg mot antiziganism. Vad består det dokumentet av? Hur skulle du beskriva det och hur arbetar Polisregion Syd med frågor som rör just antisemitism som vi har berört, eller afrofobi och islamofobi? Det är ju en samverkansöverenskommelse som egentligen har sin historik ända sedan 2014, där vi började arbeta med det här. Och det är den överenskommelse vi skrev på här i början av året, det är egentligen en förlängning av det gamla arbetet. Vi har jobbat väldigt tätt tillsammans för att också skapa vår framtid, som vår överenskommelse har som rubrik, som bygger på tillit, tillhörighet och ansvar. Där då det är viktigt att i det här fallet då romerna får vara en del i och arbeta utifrån sin problematik och få med det i vår samverkansöverenskommelse. Den är ganska konkret i sitt innehåll, den här överenskommelsen. Ja, den innehåller ju mängder med åtgärder som ska vidtas. Ja. Vad kan det vara för åtgärder? Jag ska bara säga att en handlingsplan, en överenskommelse, får inte uppfattas som att det blir ett papper som sätts i en pärm och så säger man att vi har en överenskommelse. Utan det här är det viktigt att man får ett papper som också ställer krav på båda organisationerna att vi ska jobba tillsammans. Och det är mycket då för att ta bort myter, fördomar och stereotyper, där vi ska träffas i många olika sammanhang. Ja. För att jag uppfattar det som en handlingsplan, alltså i betydelsen där en aktivitet, men det är också en tidsplan. Det och det ska vara gjort inom den och den tidsrymden. Och vad jag förstår så är informations- och kunskapscentret det romska rätt så glada över arbetet. Och det är du också. Absolut. Ja. Det är ju en, inte bara för Sverige utan också för Europa och kanske för världen, unik samverkansöverenskommelse mellan en polismyndighet och en romsk intresseorganisation. Och detta upplevs då som ett viktigt verktyg mot antiziganism. Men kan det här vara relevant också i frågor som rör afrofobi exempelvis? Alltså vi vill ju från Polisregion Syds sida arbeta vidare på det här sättet med att skapa motsvarande samverkansöverenskommelse med andra organisationer och minoriteter så att vi får ett strukturerat och
kraftfullt dokument som ställer krav på oss och som också ska följas upp. Samverkansöverenskommelsen med romerna ska ju upp till och redovisas i kommunfullmäktige i Malmö då efter nu 1,5 år framåt. Mm. Tack Fredrik, vill säga något? Jag vill bara lägga till att den polisiära biten är jätteviktig. Jag glömde säga det innan, att vi känner att polisen har enormt mycket på sina axlar just nu, men vi känner att den spelar en stor roll, och ett av skälen till att vi känner det är att om ingenting händer när vi anmäler hatbrott, om det bara blir kanske det har hur många anmälningar som helst, det blir en fällande dom. Därför att inte det finns resurser, att man inte har tillräckligt mycket spaningstips eller att man inte har tid att följa upp det. Det är klart att då till slut så kommer ju folk att sluta anmäla. Mm. Och då naggas förtroendet i kanten, även om vi har många som anmäler. En annan sak också att vi har en hotbild att vi varje år måste be om pengar för något som är så självklart som att våra medlemmar ska känna sig trygga och inte att det finns en risk att de blir skjuta, som det som hände i Köpenhamn. Mm. Och det är något som vi tycker att det borde ses över, det här systemet, så att det finns en större automatik, men givetvis med kontroll, att det här med säkerheten inte ska bli någonting som gör att man blir tvungen att kanske till och med lägga ner en församlingsaktivitet. Då. Tack Fredrik. Det här Joakim, trygghet och otrygghet, stärka framtidstron i betydelsen, lära känna varandra, bygga tillitsfulla relationer över längre tid. Det har med socialt kapital att göra, som jag förstår det. Ja, man kan säga tvärtom. Socialt kapital är ju inget vi kan se eller ta på. Men vi kallar det socialt kapital när vi bygger tillit till varandra och får den här strukturen. Hur kan vi bygga det och stärka det? Vi börjar med att inse att en stad eller en plats eller en kommun inte är bara de olika regler eller intentioner eller så som vi sätter upp för den, utan den byggs ju nerifrån och upp av människorna i den. Så att det vi behöver är ju precis möten. Vi behöver träffas över gränser. Det är inte konstigt om vi pratar om ord som mångfald, eller vi har inte pratat alls om segregation nu, men om vi pratar om ord som mångfald och segregation, så är det lätt att det blir en ett eller nollfråga. Mångfald är bra, det ska vara 100% av. Ja, men 100% mångfald enligt de flesta definitioner betyder att ingen ska vara den andra lik på något sätt. Och så bildar vi ju inte samhället, utan vi bildar ju små klickar med folk som gillar att spela fotboll och folk som gillar att spela ishockey. Men det är bra om de som gillar att spela fotboll och ishockey pratar med varandra. Segregation, samma sak. Segregation, om det enbart är ett negativt begrepp, då ska vi ha 0% segregation. Ja, men då ska vi ju bo nära ingen som vi känner och känner att vi har en lång relation med, utan då ska vi egentligen flytta runt folk i en stad successivt. Vi kommer att ha lite segregation och vi kommer att ha lite mångfald. Vad vi ska göra är att hitta den härliga balansen där vi själva bygger det. Att bygga och utveckla det sociala kapitalet, hur ser du Open Skånes verksamhet i den frågan? Jag tror ju att de här projekten är jättebra. Jag tror att om man skulle lägga till något, och det har ju du och jag pratat lite om tidigare, så är det att man skulle ha ett möte där det inte är kopplat distinkt till ett projekt, utan det handlar om att man träffas och så tar man upp vad som inte funkar just nu mellan en massa olika grupper i samhället. Så att de får vanan för, när de inte längre kommer på mötena för att folk ringer till varandra om det är något, då är ni färdiga med den biten. Tack så mycket Joakim. Jag har en allra sista fråga, och den går till Nike och till Fredrik. Vi befinner oss i Visby och det är Almedalsvecka. Här möts ju beslutsfattare och opinionsbildare inom ett brett spektrum av samhället. Och varje riksdagsparti har sin särskilda dag under Almedalsveckan. Idag är det Sverigedemokraternas dag. Vad vill ni helst att Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson och de andra partiledarna ska säga och göra till sin politik? Nike? Jag vill ju se en politik som inte ställer grupper mot grupper. Det är en politik som förutsätter utanförskap, utan jag vill ha en politik som tar avstamp i demokratins värderingar om jämlikhet och inkludering. En politik för alla. Det hade jag velat höra mer om. Fredrik? Jag vill upprepa det jag säger. Det räcker inte med att säga någonting på förintelsens minnesdag och känna att man har så att säga bockat av den där biten som har med antisemitism att göra, på samma sätt som man inte kan göra det heller när det gäller andra former av rasism. Utan det här är någonting som kräver en plan, och det kräver någonting långsiktigt, och det kräver att man satsar på det. För att om man inte gör det,
så kommer Sverige rent faktiskt att bli ett fattigare land, för att tyvärr en del judar kommer välja lämna det här landet, och det kanske sker så med andra minoriteter. Och när det gäller Malmö så är det ju allomkänt att det är en hel del judar som redan har lämnat staden på grund av antisemitism, inte bara därför. Och vi vill gärna att den här lilla församlingen som vi har ska fortsätta leva så som den gör idag, va? Och den är livaktig. Så att, tänk hela året, inte bara en dag om året. Det är mitt budskap, enkelt. Kan du koka ner det till en mening som blir sagt av en partiledare? Vi lovar att bekämpa antisemitismen hela året med ordentliga insatser i skolan och när det gäller rättsbivring. Tack så mycket. Tack för att ni kom till seminariet, och tack Öresundshuset för gott samarbete. Och tack också Samir Charoud, Felix Onugwu, Nike Sandberg, Jochen Wernberg, Fredrik Seratsky och Ulf Sempert. Tack så mycket.